Sådär. Fredag 19 december. Beredskapsledig. Och jag sitter i Zoin. Har precis passerat Vassunda, heter väl här med min sätt, Knivsta. Och på väg till Krägga och Bålsta och Krägga för att hämta upp mamma och bonus Ralf. Åka iväg till Helsingfors. Det visar sig att den här vägen till Krägga är ju mycket närmare än att åka via Litslena och hela den vägen. Om jag minns rätt så var det ungefär 6 mil den vägen. Och det är mindre än 5 mil att åka över Vassunda, Erikssund och hela de bitarna. Dessutom så är det ju 70-sträcka istället för 90 och 100 som det är på den andra. Jag kan konstatera att bilen tycker att jag har en genomsnittlig förbrukning då på 16,3 just nu. Det började på någonstans 20 i början där. Jag hade ju nollställt alltihopa. 16,3. Då använder jag inte någon automatisk värme överhuvudtaget, utan jag kör bara med värmesitsen. I övrigt så är det ju 3 grader ute, så det verkar funka rätt okej faktiskt. Jag behöver inte vara varmare än så. Och dessutom bara en höstjacka, inte vinterjacka på mig, och det känns helt okej det också. Bilen får sedan stå över helgen när man åker vidare mot fram tillbaka till Helsingfors. Och så blir det att ladda då. Jag har 101 km kvar nu och det är 28 km kvar innan jag är framme. Så det borde tyda på att jag bör ha 7 mil kvar ungefär om 70 km tillgängligt när jag tillbaks på söndag för att åka hem igen. Möjligtvis ska man ladda en eller ett par timmar då för att kanske komma upp i en 8 mil eller något sånt då, för säkerhets skull. Men det känns rätt okej. Jag konstaterade att GPSen är uppdaterad. Den varnade för hastighetskameror på ett par ställen här nu längs med vägen från Uppsala till Vassunda. Och det verkar stämma. Det finns inga kameror däremot, men jag ser att det är förberett för det. Men det var inget jag kände till. Så att GPSen kände till innan de ens har kommit upp. Och det verkar ju häftigt. Man ser att de har byggt fundamenten och stolpar och liknande saker runt omkring där. Så att det är nog på G antagligen. Däremot så varnar faktiskt bilen för check tire pressure sensors. Alltså att det skulle vara något fel med sensorerna. Men det är ju ingen katastrof, så jag åker vidare. Det löser sig nog om man skulle starta om. Annars får man titta närmare på det. Det bör inte vara något problem med lufttrycket i alla fall i däcken. Det är nog säkert något annat det här beror på. Men det verkar ligga på ungefär 16,3 kWh per 100 km som det är just nu. Det vill säga 1,63 då i så fall i förbrukning, och det är väl kanske rimligt så här på vintern. Så vi får ha sitt senare.